Nu ska vi titta på hur man räknar ut begränsningsyta för två olika geometriska objekt. Vi ska titta på det här gräddpaketet och så ska vi titta sen på en sån här konservburk. Hur man gör. Vi börjar med gräddpaketet. Och begränsningsyta, det är alltså ytan runt hela. Så den sidans yta plus den plus den plus den plus den plus den. Och för att förenkla lite här så tänker jag att vi tänker oss den som ett rätblock, alltså innan den är öppnad, när den ser ut så här. Och då för att förenkla det här lite så tänkte jag att vi gör en liten skiss på hur det ser ut. Vi kan faktiskt göra den bara så här för hand, eftersom det bara är en skiss. Om jag tänker mig hur gräddpaketet ser ut då, och jag ritar det som ett rätblock. Då kan vi tänka oss att den här sidan är då den här framsidan. Och då behöver vi mäta alla sidor för att räkna ut. För att få den arean, och så de där bakom som vi inte ser. Och höjden är alltså ungefär 11 cm. Och den där sidan är 6 cm ungefär. Och så har vi den här kortaste sidan som är ungefär 5. Så syns det. Ungefär 5. Vi avrundar till 5. Och det gäller nu att räkna ut varje sån här yta. Vi har ju 6 stycken såna här ytor. Den och den där. Och tänk om vi börjar räkna ut den här största, själva framsidan. Den delen på gradpaketet. Då är ju den 11 gånger 6 som är 66. Kvadratcentimeter. Och så om vi tittar på den sidan, det motsvarar alltså den där. Då är den 5 gånger, och vi vet ju att den här sidan är 11, för det är samma som där. 11 gånger 5 är lika med 55 kvadratcentimeter. Och sen har vi den här uppe. Nu tänker jag som jag sa att den är stängd. Då har vi alltså en vanlig rektangel där, det är den sidan. Och den vet vi ju att den där sidan är 5 och den sidan är 6. Alltså 6 gånger 5 och det är 30 kvadratcentimeter. Nu är det ju så fiffigt med rätblock att den här sidan finns det ju 2 av, den sidan finns det 2 av och den sidan finns det 2 av. Så vi måste ju inte räkna om. Vi vet ju liksom, vi vet den sidan, då vet vi att den där sidan är lika stor. Vet vi den sidan, vet vi att den är lika stor. Och vet vi den sidan så vet vi också att den är lika stor. Så egentligen räcker att vi räknar ihop det här och så multiplicerar vi med 2. Och 66 plus 55 plus 30 är 151. Och så tar vi det gånger 2. Och då får vi ju 302 kvadratcentimeter. Så 302 kvadratcentimeter är arean för det här gräddpaketet på ett ungefär. Nu har vi gjort lite avrundningar på ett ungefär. Och när man har nytta av att kunna sådana här begränsningsareor eller begränsningsytor. Det är ju två ord för samma sak. Jag tänker till exempel den som producerar sådana här förpackningar är intresserad av hur mycket material det går åt. Då är man intresserad av att kunna veta det. Medan den som däremot producerar grädden är intresserad av att veta volymen på sån här, hur mycket man kan fylla i.